Hello everyone and welcome back to yet another adventure. This one is a little bit special because we speak enhanced Swedish, also known as skånska, in this video. A lot of people don't understand it. It's actually most people don't. So therefore I spent the last 5 years of my life translating this video for you guys. So I hope you really do enjoy it, and for those of you who understand skånska, put the volume up and you'll see what I'm talking about. Alright, I'll see you guys at the end. Nej, man kör. Ny frakt där, vi är från Malmö. Så det vi ska göra nu är ju att cykla runt Skåne på ett par dagar, tänkte vi. Och visa allt vi har med oss och låta er ta del av äventyret här. Så kör vi på skånska denna gången, så kan bli att vi får använda lite textning ändå. Denna gången. Som ni ser här så har vi kört Abisko View-tältet och sen så har vi en tarp med oss också. Mer bara för att skydda cyklarna, och när det är regnigt så kan vi ju vara där under och pilla med allting och göra oss i ordning när vi väl ska dra iväg. Vi kommer packa ihop här och sen är det väl dags att cykla upp mot Hörby. Nästan så brallarna åker också, men jag vill dra upp dem lite till först. Så att det ser ut som att jag kommer inte göra detta. Ja, jag klockar. Jag ser det på dig. Man vaknar till. Simma ut i den där. Kan du simma för någon? Vad har vi gjort? Vi har cyklat i 10 minuter och sen blev det lite bad. Du har cyklat i 10 minuter, ja. Jag har cyklat skitlänge. Vi har badat, ätit fulla här, vi är i Sövdesjön. Frågan är ju med eller utan kalsonger i bibbarna. Vi bestämmer oss för att köra med kallingar än så länge, så får vi se om vi ändrar det. Men man kan ju vitt skilja åsikt om det. Ni får gärna slänga en kommentar i fältet här nedanför, så får vi se vad som är rätt helt enkelt. Så inte fan vet vi. Alltså hur gött är inte detta? Ärligt talat. Jo, detta är 10 poäng. Maten 10 poäng. Hotellen 10 poäng. Ja. Accepted! Ska vi prata om motsägelserna här? Ja, det ingen tycker jag. skor, ingen tröja, men handskar. Ja. Det är bara för att jag vill inte att folk ska känna sig säkra på var de har mig, vad jag tänker. Vad gör du nu till? Nej, jag måste ju... Filmar du ett eget skrev? Ja, exakt. Jag kör selfie där. Nej, men jag tar lite bilder och sånt. Är det makrofunktionen? Nej, det var nog bara en kamerafunktion generellt. Men denna är... När man väl börjar samla allt sitt småskit i denna här, så får du ju plats med allting. Mm. Det är ja. nice. Så klickskor och sånt där. Ja, vi har skrattat mycket. Men motsatsen till klickskor. Ja, exakt. För att vi kommer ju stanna så här titt som tätt och stanna och filma. Och Abbe är gammal och trött, så han behöver ju vila. Sen det att man får ha hjälp på, det är ju alltid kul. Vi cyklar nu. Vi har cyklat typ 20 minuter idag och filmat resten. Ja, när kroppen börjar jobba igen. Sen vi får stanna hela tiden, det är väl en annan femma. Den är ju som en gamla gubbar. De orkar ju inte. Det går inte. Det går från ena. Tillfället i akt och stannar när vi kommer fram till en korsning och bara tar det lugnt. Gamle har hittat sin rutin där också. Vi har en liten kisa. Så jag kan inte säga att vi har cyklat vilse, för det har vi inte, men vi bestämde oss för att ta en liten genväg. Ja. Och det är väl det som är så jävla intressant. Ja, men exakt. Och det är det som blir så intressant när man cyklar på detta viset, att vi har ju så många små fina landsvägar att välja mellan. Ja. Så även om vi kör hela leden, så finns det ändå andra vägar vi kan göra avstickare till. Och det är det vi har gjort här nu, så att det är verkligen att rekommendera. Sen än så länge så har det ju varit hur fint väder som helst. Detta här är liksom vad vi har framför oss. Ja. Knappt några bilar kommer det nu bara för det, men det är den tredje vi har sett idag. Men det är ju fantastiskt.
Ted? God morgon. Jag tror vi båda, nu har vi ändå sovit ett par nätter i de här rackarna och vi båda är ganska positivt överraskade. Detta är ju samarbetet mellan Fjällräven och Specialized och här har vi då Sleep Poncho. Uppenbarligen så är det inte en sovsäck nu utan nu kör vi ju full poncho här. Men det är det som är så nice för på morgonen så kan du gå omkring så här när det är lite svalare. Sen då att du kan göra om den till en sovsäck. Men jag tänkte bara visa så här ser den ut som en poncho. Du har ju två här kängurufickan här framme. Du kan ju spänna åt här nere och här bak. Fortfarande rymlig så du kan ju liksom bara gömma dig helt och hållet och myspysa här. Intervjudags eller? Det är det. Men man är på sitt bästa humör. Ja, det är just därför. Ta bort din jävla kamera! Nej men jag ska slita den. Säg, vad beror det på? Det är en blandning. Jag tror jag har ätit för lite som du sa. Jag har inte vanan inne och var igång på samma sätt. Chocken för dig kan du, eller omställningen ska man säga. Ja. Den är kanske snäppet. Jag sitter oftast framför datorn liksom. Ja. Men du har ju fortfarande någonting som du säger hela tiden. Just det här med att det här är ju en del av äventyret. Ja, 100%. Ja. Detta är äventyret. Som igår när vi försökte hitta någonstans att sova. Ja, Och du ville ha perfekta platsen. Jag bara, fan. just det. Det är ju en del av äventyret. Bara hitta en äng och lägga sig på. Ja. Vilket vi uppenbarligen gjorde. Vi håller på som ni ser torkar tält och grejer där. Och sen så ska vi väl packa ihop. Abbe ska gnälla lite till. Och sen så jag kommer gnälla hela dagen. rullar vi ner på backen så mycket det bara går. Hela dagen kommer jag. Här får man verkligen också se. Här kör inga bilar på den vägen utan här är hästar och cyklar. Ja. Du får se en helt annan del som man aldrig hade där råkat köra förbi heller. Riktigt nice. Så vad vi ser här är Ted, naturforskaren. Nej, men vi kom cyklande här så var det en liten orm här. Det är rätt kul att se. Men du som är ormexpert, är det en snok eller en huggorm? Vi har inte så många att välja på. Jag vill ha detta till en snok. Men jag kommer inte gå fram och känna efter om det är. Jag tycker faktiskt du ska göra det. Ted, vad tycker du om GoPro? Nej, men alltså, just det här att du behöver stanna och dra ut batteriet för att den ska funka. Om den ens funkar. Tanken är väl nu att ta hitta kaffe någonstans och frukost. Kanske gå på toaletten och sen är det bara rulla vidare. Känns det bättre nu? Ja. Det är som att kampa med en jävla 3-åring. Jag inhalerar en kaffe. Jag tror. Nej, detta är dagens frukost. Det är en tappad melon. Helt krossad. Och sen är det... allt det här kommer ju gå ner utan större svårigheter. Lite bröd och grejer där också. Jag är redan med. Ta kaffe och så. Vad händer nu? Nej, men vi är väl inne på... Hur många bullar har du ätit? 3. Nej, 4. Du fick min också. Vi hade 6 bullar. Ja, vi hade 6 bullar. Åt du 1? 2. 2. Ja, det stämmer. Matten är... Har du kissat på det? Japp. Smakar inte. Du ville någonting eller? Nej, men fan. Vi tror vi är i Tollarp eller någonting. Vi är i Tollarp. Ja, då är det lätt att man blir lite känslomässig. Nej, men jag... skämt åsido. Jag vill faktiskt bara ta tillfället i akt och säga tack till alla er som har tittat genom åren och följt oss och kommenterat. Jag vet att jag har varit borta större delen av detta året. Men det är lite så här, vi står här, vi är fullkittade, vi lever drömmen på riktigt. Och det är väldigt mycket tack vare er som har tittat. Och jag är en helt vanlig jävla skitunge från Malmö. Jag har min goda kollega med mig här, men alltså... Ingen annan som har sagt något annat. Nej, det är sant. Det är ingen som har påstått någonting. Men det är... Jag vet inte, det bara blir sån jävla insikt när man står här och ser och märker att fan, vi är ju... Gör drömäventyret här. Vi har kommit så långt från första videon man gjorde. Man är mitt i drömmen. Mitt i Tollarp också, det är kanske det som gör det. Men det är så kul och... Det är kaffe som pratar om det. Ja, kan vara också. Det är så viktigt att stanna upp och bara visa den för sig själv också. Bara förstå hur långt man har kommit och titta tillbaka lite. Så ett stort tack till alla er som varit med från början. Mer ska det bli och mer kommer det. Så att vi är fortfarande bara i början. Ja.
Men kolla landskapet. Ja, här börjar det följa till lite. Och även den passagen vi gjorde nu. Nej, den var... Jag tror de fortsätter lika mycket här. Vi ska ner för... Jag är rädd för uppförsbackarna dock. Hallandsåsen här. Det är inte riktigt Hallandsåsen, men det... Ja, det är någon år sedan. Det blir en uppförsbacke här. Kunde man gett sig fram. Ja. Vi fick njuta i 5 minuter. Nu är det 50 minuters. Nedförsbackarna går fort alltså, det gör de. Och stigningarna tar sin lilla tid. Där ja. Alltså... Vad tycker du om GoPro? Nej, men det är... To be continued. Tänk man ska ta den från andra. Vad menar du? Ja, fuck det! Då hade jag slutat. Jag hade gått hem. Ted är glad. Han är så jävla glad nu. Ja, men lite lätt irriterad kan man bli. Det är ju en actionkamera. Det blir inte så mycket action när man måste stanna så här mitt i. Nej. Man gör inget annat än att stanna, dra ut batteriet, uppdatera gör vi nu. Jag uppskattar det i alla fall. Ja, det är säkert bra tv. Ni ska se allt det. Det är riktigt fett. Det är allt det som ni missar för att den här inte har funkat. Nu ska vi uppdatera den här då, får vi se. Så, nu är jag väl lite... Jag har lugnat ner mig. Vi har uppdaterat den här nu. Vi är mitt på banan. Jag äter lite jordnötter och jag börjar bli människa igen. En korv. Och en korv, ja. Det är en släng från så. Sätt smile på Ted. Smilet är för att jag vill kasta den. Men så länge funkar den. Nej. Vad fan är vi? Jag var lite trött. Jag frågade var vi var, inte hur det var. Skit vad du frågar, svara vad jag vill. Nu har Ted fuckat sin cykel igen. Återigen så säger han så kan vi stanna, säger han. Ja. Nej, det är lugnt. Vi stannar Ted. Vi stannar för din skull. Anything. Nej, vad är detta? Andra gången du ber om det. Jag måste vara uppe i 30. Räcker det ens? Det är ju en jävla pung som... Fast jag håller med, det kanske är som du säger att eftersom jag är omskuren att det känns... Ja. För nästan alla har ju varit... Det är gärna sånt här man vill prata om. Men det är ju viktigt. Alltså för det är sådana detaljer som... Du måste inte ta med det. Jag kommer 100% ta med det. Ja, okej. Jag är ju inte omskuren som ni kanske förstår. Det ser man nästan. Ja. Jag är omskuren. Jag är avskuren. Du är avskuren. Jag är både avskuren och omskuren. Först avskuren, sen omskuren. Nej, Bara spänn här. Jag ska spänna där också. Lägg den inte i. Kolla, men den är ju lös. Du känner ju det själv. Du behöver inte bli arg. Jag blir skitarg. Du, vad håller du på med? Ja. Kolla, nu ska vi ta här med... Visa nu vad är det för sagt. Det är den de använder när de skrovar om mig. Det är därför det blir fel. Här har du en sån... Det är därför du är ut nu. Hemmagjord omskurning. Här har du en Alvedon, varsågod. Ja, det skrek i 4 dagar efter. True story. Ted har ju snackat skit om dig lilla GoPro nu i 2 dagar. Snackat skit om dig, GoPro 9. Det enda han behövde göra var fan en liten uppdatering. Gnällt i 2 dagar. En liten uppdatering var precis vad du behövde. Jag ska prata med honom. Ta det lugnt. Jag ska prata med honom. Vem är först? Ja, det är du som vanligt. Är det botten där? Ja, men det är nog där. Nej. Så det är 1,5 meter kanske. Fäst precis, ja det gör det. Ja, men du har fiskat i 3 timmar nu, hur går det? Nej men helt ärligt, jag har fiskat kanske en kvart. Jag har haft 4 stycken på. Jag tappade en på sistet. Jag vet att du är lite stor på. Nej. Hade du varit min riktiga kompis hade du trott mig. Jag hade hjälpt dig, jag hade simmat efter och hämtat dig. Enablat mig. Ja. Har du någonting nu också eller? Du har bara satt den i vassen? Nu är det vassen.
Hur har du sovit egentligen? Fjärde natten är nog den bästa. Om du skulle beskriva det här uppe med ett väderslag, vad skulle det vara då? Sjöbris. Tornado. Sjöbris skulle jag säga. Nej, men detta ska på nu. Ja, absolut. Jag tror det. Så Du skulle gå på toa, eller? Jag ska ut och göra en tornado. Ja, gör det. Sen är vi redo till att... Ja, det tycker jag väl. Han svängde in här igår, det kändes som himmel. Ja. Nej, den satt han och skulle. Det blötar idag. Ja, Men vi är kittade. det är vi. Till 1000. Till 1000. Ja, vi har regnstället, det är väl det enda. Vi hade det på i morse, men då cyklar vi inte med det. Men... Vad heter det? Ni gör det? Ja, vi har min här. Min funkar ju. Ja. Är du arg på din GoPro, Jag eller? har inte uppdatert den. Ja. Ja, du behöver byta batteri också ibland. Tänk på det. Är du ledsen? Nej, jag är inte ledsen. Det är bara... Filma den hörnan där. Vi kom i full fart. Ja, vi kom i 300 km/h. Och så Sen bara- här, tvärnita, stopp där. Hur ska du hinna växla ner för mycket? Kilometer. Underbart. Första backen går upp. Ja, jag tänkte precis säga det. Jag vet inte vad är det som händer. Vet du vad det värsta var? Pungen låg sig precis i rätt och så bara jag tänkte, nu ska jag inte hoppa av cykeln på 40 mil. Klart den gjorde. Kilometer. Ted, Ja, detta är en del av... detta är en del av äventyret. Vad är det som har hänt? Ja, men kedjan. Ta semester mitt i, va? Men ändå. Ja, det var ju någon liten backe här. Jag cyklar bakom dig, du börjar sakta ner, jag fick panik. Det går så jävla sakta nu. Nej, jag vet inte. Fast 200 kilometer in är det första som har varit någonting. Jag menar att... Ja, och det är inte hela världen. Ja, det är verkligen bara att slänga då- på den där, Jenny. Så då- alltså, det var det. Den är på nu. Du meckar handskarna på dig. Det också. Vi har inte till att stå här och snacka. Okej, kör då. Stick, vad väntar du på? Ja. Adios. Bara se om det går att växla här nu. Fan vad snabbt det går till. Så snabbt. Hela tiden får jag vänta på Ted. Hela jävla tiden. Det är ju fruktansvärt lätt att få på kedjan. Jag får Det är ofta så att vända upp och ner och hålla på i ja. halvtimme. Men nu är vi i fart igen. Och kolla ner när jag är på backen. Ett hål mitt i också. Så är det hela tiden. Jag bara väntar på honom. Han gnäller på växlar. Han är trött. Det ser för jävla bra ut. Let's go! Varför man är gammal bör man inte vara långsam. It's voting time! No more time for alcohol! Nu är det hastighetsrekord här. Fy fan vad nice. Helvete. Ja, det är minst 200 km/h nu. Det är så gott. Det är högsta växeln. Och så bara medvind känns som. Och så 300 miljoner kilometer ner. Det är så jävla gott. Östra Göinge. Det är där man ska cykla. Snacka om rödpuls. Låt oss prata om den backen. Ja, det var magiskt. Det gick fort. Man är... Igen, vi är inte supererfarna och... Alltså det är inte här kanske man vill testa cykeln med Här ska man ha hjälm. och... Här ska man ha hjälm. Full packning och grejer. För det känns som att det är ganska lätt att bara... en tvärsväng och så kommer man i 600 kilometer till. Så från Vanås och så bara neråt. Ja, i princip. Det måste vara 2 kilometer, 3. Ja, minst. Säkert. Men det var kul. Man fick verkligen känna på det. Känna på greppet på hjulen och sånt. Det där har ni material, grabbar. Filmade du någonting? Ja. Du gjorde det? Ja, voiceover och allting. Drönare, hela kittet. Nej, det gjorde jag inte. Ja, det var en fin stund. Ja, det var... Alltså de är...
det är som du sa, vi får stanna och uppskatta detta. Ja. Men vad är det vi gör nu? Ska vi få böta för den fina backen? Är det uppförsbacke 14 kilometer fram nu? Det är en fin allé, det kommer ner där. Jag ser där efter kullen. Alltså när man kört ner så lång tid. Det förr eller senare. Ja. Nej, sen det är ju svårt att känna och se alltså från GoPro, men jag hoppas ni ändå får lite... Ja. Alltså det är ju, om man ska beskriva känslan så är det ju frihet och adrenalin. Det är helt galet. Också för att man kämpar sig upp för de jävla backarna. Ja. Då är man så fan. Och du det är verkligen berg-och-dalbana. Du hade precis problem med växlarna när du svor. Ja, nej, jag svor inte. Det var lite till. Jag svor inte. Passa på, njut av detta, Deadski. Ja. Det är vinslöv nu. Plötsligt. I vinslöv. See you there. Jag tar på mig Husqvarna-hängslorna. Gör det. Det är kul att du börjar tänka samma sak. Jag har ju sett vildsvin och sånt första dagen. Du har aldrig sett det? Inte i det vilda. Och det var din andra gång så att även du... Nej, jag har varit ute rätt mycket ska du veta så att man har sett det. Jag ljuger. Det var andra gången han sa det idag. Nej, jag har sett det en gång innan så han. Jag har sagt spelat in när du har sagt det till. Hitta inte på henne som att du har sett vildsvin. Ja, men okej, det stämmer inte i alla fall. Jag har sett det många gånger. Vi har också skyltar för älgar och vildsvin och allt möjligt och rådjur. Jag har aldrig sett så mycket rådjur som jag har sett nu. Ja, det är galet faktiskt. Det är just också det när man kommer fram. Vi är ju stealth mode när vi kommer fram med vi låter ingenting. Nej. De bara... Ditt gnällande i och för sig, men det är väl... Det hörs på avstånd. Ja. Folk i Landskrona som hör det. Ja, jag har satt med en myrstack här nu eller? Så mycket skitsnack som du har. Växer här. Ja, visst. Ja, det är inte Lars. Du är inte mörkare? Hä? Du är inte mörkare? Nej. Tror du det? Hä? Tror du det? Nej, det ska komma någon glänt här. Mycket mer fridfullt än så här blir det inte. Det är bara vi och myggen här. Det är mäktigt att bara lägga sig i dimman. Men så är det. Det är faktiskt för mörkt. Ser ingenting. Lys upp ditt ansikte. Där kom du. Tjena grabbar. Jag säger hela tiden det kommer inte regna. Ja, det regnar inte. Nej, inte det minsta. Inte det minsta. Men vi är ju rustade för det. Ja, ni ser själv. Abbe ser likadan ut som jag fast han har en svart sån här. Ja. Den ska faktiskt bli... Alltså jag ville helt på riktigt, jag vill ju ha regn. Varför alla med cyklar, det var kul att testa. Man vill aldrig ha regn. Jo, jag vill ha regn. Jag kan få ha regn själv. Vi ser här, de är lite, man har lite så skydd för knogen ifall det är slagsmål eller när man cyklar. Det är antagligen mer när man cyklar. Men så den är lite så anpassad. Även här i sidorna är det öppet och sådär. Stor ficka på magen och kan öppna här och sånt. Och sen är den ju regntät också, bara det. Är inte det hela grejen? Det är ju Den är väl också anpassad så att du ska kunna sitta på sadeln och cykla? Ja, jag tänker det också. Väldigt lokalt regnväder. Ja, exakt. Lokala skurar. Det känns som att jag har ett moln över mig hela tiden. Regnmoln. Jag bär på det. Vi cyklar söderut så det är neråt. Ja. Ja. Vadå? Det är det. Hela vägen. Så dag 19 av 72. Ja. Vi ska till Afrika. Men just nu är vi utanför Tjörnarp. Det var en upplevelse faktiskt. Ja, vi kom ju fram till sjön där igår och... allting var förbjudet, andas inte. Ja, allting var förbjudet och vi kände bara, nej. Det är också så här, vissa ställen man kommer fram till så är det är bara en dålig känsla och det var det här. Så vi bara... Eller du såg väl på mig så tänkte jag pallar inte. Jag såg det på dig faktiskt. Jag var så, ska vi sätta upp? Du bara gick runt och tänkte prata med dig själv. Hur ska jag ta mig här? Det är någonting. Vad är det? Jag vill inte. Nej, men det var det faktiskt förbud överallt och sånt. Ja. Men vi kommer att se hur det känns att cykla med de här. Det ska bli lite spännande faktiskt. Mm. Vad snygg du är. Ja. Hej, fan.
5 dagar in. Ja, men vi har kommit fram till en ganska stor mittpunkt här nu, har vi inte det? Jo, det får man säga. Tack. Många leder som korsas här. Vi kommer hoppa på den som är på denna sidan som man inte ser. Ner mot Eslöv. Var är vi någonstans? Hör. Va? Ja. Va? Det är det. Jag hör inte. Nu är det den klassiska lumpen-grejen här. Regnställ på! Regnställ! Ja, vi väntar tills vi är genombåten. Så smarta är vi. Nej, jag kommer nog fan dra på mig nu. Jag är ju geni också. Det finns ett ord på annat än det. Ja, det gör det. Många år. Då är det den andra sidan av regnställ på. Är ju regnställ av när man är varm som fan. Det har slutat regna, men regnet kommer ju om. Life is peaceful, death always. Snygg du är, Ted. Snygg du är. Det är som morsan som var nät här allt. Det har hon inte sagt. Jo, det har hon sagt. Inte till dig. Man undrar sig bara om uppförsbackare. Kilometer. Hela äventyret är inte här. Ja, detta är det är slutet av äventyret, skulle jag säga. Nu är det tufft alltså. Motvind, 4 mil till Malmö. Pissregn. Är det inte riktigt därför vi ville göra detta, va? Jo, det är en del av äventyret. Vi sa innan, det kan vara värre än regn och motvind. Regn, motvind och uppförsbacke. Jo. Nej, men nu är vi framme vid ingången till Malmö. Men då så, tack för den här gången. Bra jobbat, bra tittat. Ni får gärna kommentera om det är någonting ni önskar se mer av. Jag tror det är lite immigt här. Vi bara snackar. Ja. There we go, folks. It's now one night and one day later. I hope you guys really enjoy that. We'll have a couple of more films in Swedish, so I really do hope you like it, and we can all learn a little bit from that. You'll see the Fjällräven Classic Sweden with me and Albert and a special guest, so stay tuned for that. See you guys around. Take care.